Det blir öppet och det blir samarbete. Och det är vår utmaning till oss alla, så till att ta det på fullt allvar i bilbolag och till här. Så det är utmaningen. Är ni med på det här? Ja! Någon mer? Whatever, vi ska kalla det. Vad ska vi kalla det? Ja, vad ska vi komma med förslag vad vi ska ha för någonting? Jag tycker det är tråkigt med kontor. Det finns många bra förslag redan. Men när jag har inne och gått runt och känt på det, då kanske dyker upp att det är det här vi kallar det. Inte Noa, inte kontor, någonting annat. Du åkte pendeln i morse, hörde jag. Ja, men jag åkte pendeln i morse, det var ju fantastiskt. Men sen när man gick av och gick hit, det är ju otroligt snyggt att gå in här. Så jag vill också skriva det att man funderar på vad man tar hit. Men nu efter det här så ska vi inte nu utställa kontor. För det är ändå 4000 personer som ska jobba här idag. Utan ta lite lugnt och omsikt. Ta lite kaffe på det. Välkomna! Det är helt fantastiskt. Vilken stämning, va? Det känns coolt. Det känns jättebra. Nu blir vi ett Telia. Nu flyttar vi samman och nu ska vi verkligen förändra världen, tycker jag.